Barock och rock, det skiljer bara två bokstäver och typ så där 400 år. Men den resan har vi faktiskt gjort här ikväll. Jag hade besök utav Mr. Rock'n'Roll himself, nämligen självaste Dregen. My Lord, sweet Satan, life's a mean madam. Och så var hon åter tillbaks, den underbara Lale. Allting kan gå i tur, men ett hjärta kan gå i tusen bitar. Och dessutom Sveriges svängigaste 77-åring, Svante Thuresson. Och det svänger så skönt om barockens musik. Det trycker vart och gata vart i fugornas logik. Och som om det inte räckte, 40-talet musiker från Dala Symfonietan under ledning av Mats Rondin. Ja, ni fattar. Det här var verkligen en finalkväll att minnas. Och ni har hela den här framför er. Välkomna till en helt vanlig kväll i juni i Orsa. Ja, det är sista dagen här idag och det känns ju väldigt speciellt för oss. Det är ju naturligtvis som vanligt storartade artister, men jag är ju extra glad att vår flaggskepp i Dalarna är på plats, nämligen Dala Symfonietan. So you got to let me know. Should I stay or should I go? Det tråkiga med att det här är över nu är att man i mitt fall ska hem, börja leva ett vanligt liv. Jag står här själv hemma. Ingen är kvar. Men det ska bli jävligt skönt med semester då. Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? Hej! Lale! God morgon! Hej, god morgon! Välkommen till Orsa. Tack så mycket. Välkommen till Orsa. Ska jag ta din väska? Tack. När Lale var här förra gången, då kände jag ju liksom att det fanns något väldigt speciellt med henne. Därför känner jag att det är extra roligt att hon är här tillbaka. Och jag verkligen vet i hela mitt hjärta att det kommer att bli en fantastisk minnesvärd kväll med henne. Regnade inte sist, hör jo. För mig. Visst var det så? Ja, alltså därför bytte vi väder. Ja. Vi kan inte göra en repris på extra. Det. Det var väldigt kul att träffa Kalle idag igen. Det var två, tre år sedan jag var här. Så han är fortfarande i form. Han känns glad och pigg. Och lika härlig som vanligt. Det ska bli jättekul att spela. Hur känns det att vara tillbaka i Orsa? Det känns bra. Det är fortfarande lika vackert. Ja. Ni har inte ändrat scenografin här, ser jag. Det är Nej, fantastiskt. Inte mycket. Det är jättefint och härligt. Det är lite semestervarning. Jag känner att jag kommer in i så här... djupa andetag. Ja. Det är precis meningen med det här. Ja. Åh, vad skönt. Du, jag ska ta och åka bort och parkera min bil. Gör det. Det kommer lite fler. Du får väl installera det och bara ta det. Coola. Det ska jag göra. Det ska bli skönt. Somna inte nu. Nej, jag ska försöka sträcka på mig lite. Och... vakna till. Välkommen i alla fall. Vi ses om en stund. Det är kul. Hej då. Hej då. 1, 2, 3, 4 Tell me that you love me more. Sleepless long nights. That's what my youth was for. Nej, men... välkommen! Tjena! Oj. Långa resor. Ja, det är det. Välkommen till Orsa. Tack så mycket. Kul. Kom, varsågod och sitt.
Får gärna sitta okay, där. Ja. Återigen så har vi fått hit en sån där person som det känns som att man känner, fast man kanske inte riktigt gör det. Men jag har vuxit upp med Svante på tv. Jag har sett honom så länge jag kan minnas. Det är en enorm ära att han är här. Han är en av mina absoluta favoritsångare i Sverige. Jag laddar lite här nu med lite, och du ser vad vi har börjat fundera på för något. Så du har börjat spela golf, men det är kul. Nej, jag har ju tyvärr inte det. Du har inte det, men du är på tiden då. Jag har sagt så här att jag ska börja när jag fyllde 50, men jag skjuter fram det 10 år till. Jag får börja när jag är 60 istället. Okej. Okay. Jag har för mycket att göra. Ja. Min bror, han började och sen såg vi inte hand om er. Jaså? Nej, var borta hela sommaren. Alltså. Ja, men så får det inte bli. Det får vi... Ja, okej okay, då. Bara han har kul. Han har kul. Ja, det är bra det. Ja, det är väl bara för det att chilla, som de säger nu för tiden, vad det nu betyder. Ja, det låter bra i alla fall. Ja, välkommen till Orsa. Tack för det. Watch you drinking, rum or whiskey. Now won't you have a... Hey! Hej, Kalle. Det var länge. Det var länge, allt för länge sedan. Varsågod en bärs. Nej, men tack så mycket. Ja. Hur står det till? Det är mycket bra faktiskt. Ja. Jag kunde till och med ta med tröjan. Ja, men du ser, det är ju sommar. Ja, precis. God dag, god dag. God dag, god dag. Bert. Hej, välkommen. Hej, välkommen. Hej, välkommen. Hej, välkommen. Hej, välkommen. Dalarna har ett stort flaggskepp. Och det är för mig Dala Symfonietan faktiskt, som spelar i de absolut högsta divisionerna i världen, skulle jag vilja säga. Ja, det är en ynnest att få ha sån fantastisk musik på plats. God morgon. God morgon. Hej, god morgon. God morgon. God morgon. Välkommen. Var är alla där? Hej! Hej! Är du med? Jag fick följa med. Men gud vad roligt! Visst är det? Fantastiskt, tjena! Vad fint, vilken mantel! Vi har ju naturligtvis en riktig rockikon på plats. Dregen är här. Dregen har ju dessutom med sig hustrun när han är ute på turné nu. Och det var ju extra roligt och en extra överraskning faktiskt. Alltså ni är ju gift, ja. Ja. Man frågar det här med namnet. Ja, men det var så att när vi gifte oss så tog vi efternamnet Regen för att du kallades bara för det. Det var ingen som hade namnet. Ja, men om vi ska börja i rätt ände så var det väl att du egentligen vägrade heta Pernilla Svensson. Ja, men du vill inte heller heta Andreas Andersson å andra sidan. Nej, det låter som en sån där dålig mittback i division 5 i fotbollen. Och så. Andreas Andersson. Jag minns när du ringde till Patent- och registreringsverket och ville... ansöka om namnet och sa det går inte, det finns redan en kille som heter så. Alltså du fick det inte på grund av att de trodde att det inte var du som de ringde? De fattade inte att det var han, de trodde att det var en annan. Men det var ju schysst. Mm. Alltså nu får ni ta och chilla här lite. Det är yes, ju... absolut. Du får ha det så bra. Så vi ses sen. Sen. Vi syns sen. Repa lite. Hej. Yes. Nu ska vi repa. Hej då. Hej. Hej hej. Thank you.
Som vanligt så är mitt älskade husband på plats. De heter Hej Kalle och är under en mycket sträng ledning av Johan Granström! Där sitter ju Svante! Va? Fancy meeting you here. Hela familjen samlas, känns det som. Hello, Svante. Är det bra? Det är bra. När kom ni? Vi kom precis. Ja. Känns det som att vi är på turné igen? Ja, det verkar så, va? Härligt. Ja, det är, bra. Är det dina golfklubbor? Nej. Nej, det är inte det. Nej. Det är jag ganska glad för. Ja. Du, jag tänkte faktiskt, när jag åkte in här, dig och mig emellan, har du sett dem? Det finns Djurgårdsdalahästar. Det gör det. Ja, men kolla färgerna. Ja, jättefina. Det är väl det de ska... Det är väl det. Man har målat dem åt oss. Det är originalfärgen. Ja, ja. Precis. Det är det. Det är därför Djurgården är så populär här i Mora. Ja. Jag tror jag måste ta en kaffe för att smälta det här med Djurgårdshästarna. Ja, nej, men ta en fika. Ja. Sällan de som blivit våta. För när vännerna
Jag vill ha Lalle på den här sidan. Sätter jag mig här då? Jo, varsågod och sitt. Där. Tackar. Välkommen till min lilla lunch. Tackar så mycket. Tack. Vad länge som man åt lunch med sån fantastisk utsikt. Ja, ja. Min utsikt är inte så dålig heller faktiskt. Ja. Och nu händer det grejer. Nu kommer kårdbullan igen av dit. Det är riktigt kul. Det är gott i åtta. Det är kårdbullan igen nu. Det är gott i åtta. Så. Varsågoda. Nu så. Ja, men jag hugger in på det här. Gör det. Börja och skicka runt. Mats, du kan väl ta och öppna någon vatten där? Det fixar jag. Men Svante, du har gjort på så länge och du har varit i jazzvärlden. Jag är där. Ja, du är det verkligen i jazzvärlden. Men du har också varit gjort inblickar i slager och tv-shower pratar vi om. 63 var väl ett stort år? Det var fantastiskt. Det var en underbar tid. Åkte trumpinnarna på hyllan då? Nej, inte riktigt ännu. Men när jag började sjunga solo. Saknar du det? Både och. Alltså det är... Jävla konkande på de här trummorna. Ja, alltså den grejen när man började åka på och vara solist, det var ju drömmen, va? När man har burit trummor och packat grejer jämt och alltid gått av scenen, alla brudarna hade redan gått hem och då hade man skruvat färdigt trummorna. På den tiden åkte man ju inte så där som man gör nu och kommer i gemensam buss, utan man kommer ofta i en bil eller två bilar. Eller... Det sticker ut stativ och trummor. Ja, överallt och basar på taket. Och... Men jag har hört att trummisar är väldigt bra sångare. Ja. Mm. Eller sångerskor. Ja. Mm. Det är mycket viktigare än vad man tror. Det här med rytmiseringen. Ja, frasering och rytmisering. Ja, ofta ser det hela tiden ton. Det man fokuserar på, men det är ju rytmen också. Väl? Ja, de två ihop. Ja, precis. Det är bra. Svårt. Ja. Bra. Bachedan och med honom drog en er musikepok. Tycker du det verkar länge sedan? Tror du att han var någon åketråk? Ta och lyssna lite mer på den musiken. Du som gillar fart blir ej besviken. Lyssna på kompet, det är långt ifrån sweet. För den musiken har ett sång och riktig bit. Och det svänger så skönt om barockens musik. Det är tryck i vart och gatan fart i flugornas logik. Bust i varje mässa, stöt i varje svit. Ja, barockens musik har ett sagolikt bit. Hör barockens musik, den har ett sagolikt bit. Det är som bust i varje mässa, det är som stöt i varje svit. Det var inte bara Bach som svängde skydd som Monteverdi hade också sting. Gamle Frescobaldi och Vivaldi kunde lira så det liknade ingenting. Då fanns män som Albinoni, Germinani och Tartini. Johan Hermisch Roman var vår egen flipp. Händer får man inte glömma, alla måste man berömma. Cooper, Randy, Lee och Purcell, de var hipp. Då fanns män som Albinoni, Germinani och Tartini. Händer får man inte glömma. Kom loss och hör musiken, hör musiken. Och lär tekniken. Och sjung musiken, du, musiken. Lär tekniken. Det är som stöt i varje svit.
Ja, det var trevligt som bara den. Härlig publik och bra band. Både det stora och det lilla. Lalle, det är ett tag sedan vi satt och käkade tillsammans. Ja. Vad ska du spela ikväll? Idag ska jag spela Goliat. Kan du berätta lite om den? Oj, jättesvårt. Lite pepp helt enkelt. Och uppmuntran till både till en själv och orka ibland. Men har du skrivit den för andra eller har du skrivit den till dig själv? Jag undrar också det ibland. Ibland behöver jag höra den själv. Och när jag sjunger förstå själv att jag har... Varje dag är en ny möjlighet på något sätt. Men om någon annan kan ta till sig det så blir det såklart väldigt häftigt. Om det är terapeutiskt för sin egen skull? Eller om nej, nej, det kan jag faktiskt hålla bort lite så här. Terapeutiskt för min egen skull. Jag brukar sålla bort de där som bara handlar om så här, jag hade ont i tån i morse. Eller, du lämnade mig. Alltså det kan vara kul, men inte så. Nej, jag orkar inte hålla på och älta i mina så här... kortvariga känslor som ändå kommer gå över om ett tag. Utan jag vill fokusera på det som jag kommer antagligen fortsätta känna om 20 år, 30 år. Dregen, du skriver om att få punka. Ja. Med bilen. Ja, på en lerig väg dessutom. Ja. Flat tire on a muddy road. Mm. Den ska vi få höra ikväll. Ja, ja, jag har alltid lyssnat mycket på liksom så här... Vad ska man säga, svart musik liksom. Mycket gamla så här bluesgubbar med Robert Johnson och... Men det uttrycket har vi har liksom aldrig hamnat där riktigt. Som för min soloskiva så var det väldigt viktigt att jag visste direkt att jag ville göra någonting som var ganska rootsy och sådär. Och det var faktiskt en solig dag förra sommaren, men det var en ganska jobbig vecka så där. Det var två väldigt goda vänner till mig och gick bort samma vecka. Sen var det de här, du vet riotsen ute i Husby och de brände bilar. Det var jävligt oroligt i min skalle och det här. Så att, nu skrev jag texten till den. Who's got luck and who's
got now? Cooling size cold and he's red hot. Who's got the plan? Who lost the plot? Flat tire on the body roll. My Lord, sweet Satan. Men det är inte så ofta jag spelar på sittande liksom. Men de var ju fina. Jättefina. Spela ingen drum så länge. Jag inte får det du har. Kan inte gå och vänta länge. Men jag får inget svar. Alltså du har ju turnerat hur mycket som helst i dina dagar. Jag har gjort. Och det verkar inte vara någon ände på de där turnéerna heller. Nej. Men det är ju alltså, grejen är att det fortfarande är kul. Ja. Jag vet att du släppte ju en skiva för några år sedan, regionala nyheter, som varit en storsäljare på iTunes. Ja. Trodde du det när den skulle komma? Att du hade en publik som... Jag tänker inte sådär. Jag gör en platta för att jag tycker det är kul att spela, göra den här musiken och göra den så bra som möjligt. Jag tänker enbart på det musikaliska, att det blir... Sen om det lyckas, det är ju bonus. Mig. Men det... ett bevis på att du har kul då också. Ja, självklart. Mm. Det blir ju också ett bevis på att du verkligen gör det för att du tycker att det är... Ja, det är så. Ja. Annars hade du inte hållit på så länge. Nej, men det är det. Det är det. Hade du kunnat sitta i någon styrelse eller... Det finns ju 100 andra liksom... Ja, det gör det säkert. Inte lättare, men andra typer av jobb. Men du väljer ju det här varje dag. Mm. Och har gjort det. Ja, och tänker göra det. Mm. Det är fantastiskt. Jag undrade var jag hade varit. På Hornsgatan söderstråk mötte jag dig. Vi gjorde sällskap hem, vi gick hem till mig. Sällan visad ömhet brann som en glöd i mig. Och ett barn i trasor skrek efter bröd i dig. Solens första strålar kom genom rutans skumma glans. Och en koltrast satt och sjöng på ett tak någonstans. Vi vaknade, föll regnet ner. Vi köpte rom
och frukt och något mer. På tant och lundens golv av gräs under gran och löv, där låg vi och drack rom i regnet, rom så ljus och len, rom så ljus och len. Och jag sa, jag tycker om dig. Och du sa, jag tycker om dig. Det var väl kanske något som vi sa, något vi sa för det lät så bra. Jag än allt det du gav och det du tog. På hyllan under spegeln, där står din läppglans kvar. Buteljen ligger tom i gräset, där våta löven far. Nere vid sin stam, en juni natt gick jag och undrade var jag hade varit. På Hornsgatans öde stråk mötte jag dig. Vi gjorde sällskap. Hoppas ni har det trevligt här. Vi sitter ju här på mina kompisars gård, ja, det... Smidgården. Vad säger du, Mats? Jag tycker det är fantastiskt. Han senast var lite så trickfilmer. Jag var fram och kände innan om det var en sån här green screen. Du vet. Nej då. Det är lite så här. Det är på riktigt. Jag lägger där i evigheter. God mat, trevliga människor, fantastisk utsikt. Va? Kan man ha det bättre egentligen? Nej. Nej. Klassisk musik. Vi har ju känt honom sen... Tidigt 80-tal tidigt kanske? Tidigt 80-tal, ja. Någonting sånt. Stötte vi nog på oss. Har du lagt cellon på hyllan? Nej då. Den åker fram titt som tätt fortfarande. Jag är cellist från början då. Sen har det liksom sån här på olika vägar så har det blivit så att jag börjat dirigera. Och sen är jag också så privilegierad att jag har fått jobba med folk i andra genrer ganska mycket. Vilket jag tycker är väldigt roligt. För jag har alltid lyssnat på egentligen mer på annan musik än på den jag jobbar med dagligdags då. Det sägs att du har gått debut som elgitarrist. Ja, jag var alltid så här, när jag var tonåring så spelade jag ganska mycket gitarr då. Mm. Och så var det en jazzfestival i Kristianstad där som han hade hört att jag har söner som spelar så där, min fru spelar fiol och kan inte du liksom, familjeband så där trevligt. Och så tänkte jag, men jag spelar gitarr offentligt. Nej, man är liksom van att kunna det man framträder med liksom och så där. Och jo, men kom igen nu. Och så sönerna bara, men farsan, klart vi ska. Och sen så tänkte jag, ja okej okay då. Liksom. Så att jag debuterade då som jazzgitarrist som 50-åring då. Ja. Coolt. Och
sönerna har liksom sett mig på scen ganska mycket. De har aldrig sett mig så blek och nervös. Liksom. Man står där med skakande ben och gitarr på magen. Alltså. Vad ska jag göra? Så då. Men det var ju kul. Alltså. Ja, det är bra. Mycket i ditt liv den senaste tiden. Ja. Du blir ju farsa. Ja. Det största faktiskt som har hänt. Vad är det mer? Skiva? Bok? Skivor kanske det blev till och med. Ja, skivor blev det till och med. Bok, ja. Mm. Redan, ska jag säga då. Ja, det är lite roligt faktiskt när man är i den här artistbranschen. För att liksom musikjournalister har ju aldrig uppfattat att det skulle vara annorlunda än, vad säger man, bokrecensenter eller boklitteraturjournalister. Så att en del såna här konservativa musikjournalister tycker att ja fan, du är fyllt 40. Är inte du lite för gammal för att lira rock'n'roll nu? Men sen, och så kom ju boken samtidigt och då var det lite så här, va? Bara 40? Är det inte lite tidigt för dig att släppa en bok så att man passar liksom inte in någonstans? Jag är för ung för att släppa en bok och för gammal för att spela rock. Det är alltid något fel. För gammal att spela rock, det blir man väl aldrig? Nej. Vad får vi höra mer? Vi får höra något som heter Just Like That. Som är ungefär som en sån där pannkaka. Korvbulle. Ja, det är kött och potatismusik. Bra uttryck. Ja, men liksom, vad fan, jag vet inte. Jag är jättestolt, men det är liksom bra jävla treackords rock and roll med kanske lite brittiska popinfluenser kanske. I shiver when you talk and you walk and walk.
Lalle, du säger att texten är viktig för dig. Mm. Vad tycker du själv är den finaste textrad du har fått till? Som min egen textrad? Ja. Oj. Jag kan citera massa Cat Stevens och andra, men jag skulle nog säga kanske jag har inte glömt hur det är att älska. Det tyckte jag om. I snö sjunger jag det. Jag vet inte, jag kan inte välja. Det finns så många bra. Nej. Men du är inte bara någon med text. Du gör väl det mesta själv? Ja. Alltihop. Ditt producentskap. Jag har inget liv. Hur går det till när du producerar? Det börjar alltid med att man står bakom någons axel och tittar när de sitter framför alla saker i studion och så sneglar man. Du, skulle man kunna? Och jag känner att nej, jag vill inte ha någon i vägen. Utan bort allihop. Så kan gå jag ut härifrån fri. Allihop. Så. Ja. För att vara fred. Sen kan man ju njuta av liksom kollegor och sånt när man turnerar och samarbetar. Det är som att när man lagar mat, då vill man ju inte ha massa andra där och nej. Saltar. Ja, fast fan, saltar hacka det löken, det vill man ju att någon annan gör ibland. Jag är inte bra på att laga mat. Så jag... ja, hacka lök är ju för sig, men salta. Salt. Lagar man maten, då vill man ju laga den själv. Liksom. Man kan inte bara... Nej, det är så. Jag är ju men det är ju olika. Hackar, liksom. Ja, är det så? Ja, jag är den som hackar. Det skapandet är jag väldigt dålig på vad gäller matlagning. Men det är tur för mig. Ja. För då kan vi komplettera varann. Absolut. Vad var det vi sa när vi sträckte ut våra armar? Vad var det vi sa när vi tittade ut ifrån bergen? Vad var det vi skrek när drömmar var hos bortom stan? En dag ska vi härifrån. Vi sa vi ska ta över. Vi ska ta över världen. Vi ska bli stora. Vi ska bli mäktiga. Vi ska göra jorden hel. Ja, vi ska göra vattnet helt. Vi ska aldrig skada varandra mer. Vi ska slåss. Ja, vi ska slåss mot skulle glömma. Vad var det vi såg i soluppgången? Vi sjöng. Vad var det vi skrek där på vägen hem över fotbollsplan? En dag ska vi härifrån. Vi sa vi ska ta över. Vi ska ta över världen. Vi ska bli stora. Vi ska slåss.
Them that's not shall just lose. So the Bible said, and it still is news. Mama may have, Papa may have, but God bless the child that got his own. His own. Yes, the strong gets more while the weak ones fade. Empty pockets don't never make the grade. Papa may have. God save the child that's got his own. That got his own. Tumlad liksom, det är fan, det har blivit en intensiv dag. Jag är så jävla trött på mig själv också, för jag har sagt fantastiskt så jävla många gånger. Men ja, jag vet inte hur jag ska kunna sammanfatta det mer än att det var fantastiskt bra. Försvinner, eller kärleken tar slut.
Jag ska, måste ju bara förbjuda er på lite champagne då. Ja. Tack så hemskt mycket för ikväll. Ja, tack själv. Det här var en av de mest minnesvärda kvällarna. Kuppar gör ni också. Ja, det var fantastiskt. Ja, det var jättefint. Fasen. Sammantaget har det varit en fantastiskt trevlig dag. Man har ju liksom, det har jag känt Kalle väldigt länge och jobbat en del med Dalasymfonietten, så att liksom själva jobbdelen har ju varit väldigt rolig också, så att ja. Ja, men det blir ju inte mycket bättre än så här när solen skiner och som sagt omgivningen är så fin och allting fungerar. Och, ja. Skål och tack så hemskt mycket. Skål. Skål. Bra jobbat. Skål. Skål. Jag tror det är så här att vi ska faktiskt ta och se om mina fantastiska kamrater i Hej Kalle är i faggorna som det heter. Här kommer de, Hej Kalle som de heter. Mm. Hej Kalle. Nu är vi stå. Det kommer vi. Ska vi bara köra? Ja. Är alla med då? Ja. Vilken kväll, vilka artister, vilka låtar. Och det bästa av allt är att de ligger kvar på svt.se. Så ni kan gå in och lyssna på dem om igen. Det kan ni göra imorgon, eller övermorgon, eller dagen efter det. Ja, mina vänner, det här var sommaren 2014. 8 väldigt ovanliga kvällar i mitt liv. Jag kommer aldrig att glömma dem här faktiskt. Och det hoppas jag inte ni gör heller. Men det kommer nya somrar, nya artister och nya låtar. Jag hoppas verkligen att vi ses då. Hej då! Allting kan gå i tur, men ett hjärta kan gå i tusen bitar. Säger du att du är min vän, så är du kanske det. Allting kan gå i tur, men ett hjärta kan gå i tusen bitar. Säger du att